Upp till kamp, mina bröder. Vi som är vårt arbete, kapitalismen göder. Vid varv och i industri, våra ryggar smärta. Men färgad av kommunismen är vårt röda hjärta. Vi knegar och sliter för usla löner. Historien upprepar sig. Snart står de här våra söner och jobbar här och blöder, bär barkar, hamrar och löder. Detta sker inte bara i Sveriges nation. Vi måste skapa en arbetarunion. Proletärer, det kan vi oss kalla. Överklassens makt skall falla. Vi står enade mot imperialismen, väntande otåligt på socialismen.